ingen tvekan om det. Ja, men här gäller man har glömt klockan hemma. Ja, nej, det tror jag. Här gäller det för ÖFK att hålla undan. Det får inte bli ett mål i det här läget. Vi andas. Här kommer då frisparken från Pau. Pau in i straffområdet. Nickas! Och det är jättenära! Arkeista! Oh, vilken räddning, Arkeista! Räddning! Så är jag! Så är jag! Östersund spelar Europa League efter den där räddningen utav Arkeista! Ja, det är fantastiskt. Vilken hjälte han är. Hur fan räddar han den där bollen? Han offrar kroppen.